Linnea här med en haul-video och den här haul-videon har jag tänkt att göra hur länge som helst. Jag har gjort den hur länge som helst, jag har typ spelat in den här seriöst typ 80 gånger nu. Och jag känner att jag måste göra den innan julafton och innan vad heter den? Innan mellandagsrea-haulen kommer till er. Jag vet inte hur mycket jag kommer köpa då, men det får vi ju se. Men i alla fall, jag har alla grejer här nu och de här har jag visat flera gånger. Och jag har även köpt två saker till sen jag spelade in den senaste gången jag spelade in den här videon. Så att jag visar den nu också. Och ja, vad ska vi börja med att visa först? Jag kan visa ett nagellack som jag har köpt från L'Oreal och det kommer från H&M, ett guldigt. Bara väldigt fint så. Jättegulligt. Sen har jag köpt två andra nagellack, ett hudfärgat från Isadora och även ett brunt från Isadora. Och det ser ut så här. Det var finare på i förpackningen än vad det var på nageln faktiskt. Och här är det rosa. Så ser det ut. Och det här är sån här stick och nail, så det ska göra så att det ska stärka nageln och vara mycket bra för nageln. Så det köpte jag. Sen har jag köpt en eyeliner från H&M, en liquid liner. Och jag har köpt på delen här man pumpar utifrån. Men den har jag tyckt att börjar bli så här ganska dålig. Men så tänkte jag köpa den här för den kostar bara 40 kronor. Och den är så jävla bra. Man får så bra vinge. Alltså det är ingenting som går fel när man har den här. Så ser den ut. Alltså den är så jävla grym. Så testa den om ni har dålig budget som mig. Så köp den då. Sen har jag köpt ett försvarets hudsalva från apoteket och det här är så bra. Det här är extra vegetabilisk mjukgörande och det här ska bara göra så att läpparna blir ännu mjukare än vad de är. Än vad det vanliga gör. Så att det här är mycket bättre och det innehåller bättre så här typ ingredienser och det är så jävla skönt. Det kostar dock 30 kronor istället för 20. Men det är värt det. Sen har jag köpt en BB-cream från Maybelline och den här är så bra. Den här är galet. Så galet bra. Alltså man får så bra täckning i ansiktet och den blir så matt. Det är ingen BB-cream som gör en glansig, för det kan Garnier BB-cream göra. Den blir så här oljig och man ser inte så bra ut. Men den här är så fin och den passar min hudton mycket bättre. Så ja. Sen har jag köpt ett iPhone-skal och eftersom jag har spelat in den här videon typ sedan i oktober så har den här blivit väldigt ful på vägen. Den var jättefin i början. Jag tänkte att jag kan visa er hur den ser ut då. Men så här ser den i alla fall ut nu och den har blivit så ful. Alltså den är ju väldigt cute så här. Den kostar typ 40 kronor på guldfynd. Just det, den här kostade typ 120 eller någonting. Ja. Sen så kan jag visa ett par shorts som jag köpte igår. Och det är sån här pyjamashorts som är till julen nu. Men jag ska använda dem för jag har inga pyjamashorts så det är väldigt bra att ha. Så de här köpte jag och de är så söta. Och jag ville egentligen ha en tröja till från Gina som hör till den här. Men det fanns inte, det var slut. Och den här kostade 100 kronor så det var skitvärt att köpa sådana byxor. Det är egentligen en väldigt bra julklapp att ge bort. Men jag ska ha dem själv. Sen har jag köpt en tröja från MQ och den är så galet fin. Så här ser den ut och den är bara en vanlig jumpers liksom med, vad heter det, polo. Jag har egentligen inte tyckt om polo förr men jag har typ triat, alltså nu tycker jag mer om det och jag har typ trivs i det. Jag tycker att det är snyggt. Man ser typ smalare ut och så här. Så det är väldigt tips om ni liksom tycker att ni ser lite så här tjockare ut runt halsen. Vilket jag kan tycka att jag gör. Så då är det väldigt bra att ha en sån så täcker jag lite rynkor och skavanker. Så att ja, den här kostade 400 från märket Stockholm från MQ. Ska vi vika den här fint också. Sen har jag köpt en sommargrej. Den här köpte jag i seriöst typ. Den här köpte jag i typ oktober, men jag såg den på H&M för länge sedan. Jag bara, gud vilken fin klänning, så testade jag den. Så var den genomskinlig, jag bara, nej för fan, den vill jag inte ha. Sen så tänkte jag på den, så såg jag den på H&M en annan gång och jag tänkte, vilken tur att jag köpte den klänningen. Sen efter det så tänkte jag, vad fan, varför köpte jag den inte för den var ju så sjukt fin. Och gud, jag pratar fort nu, men sen så gick jag dit på H&M och jag bara, nej nu köper jag den här, för den var så fin igen, då tyckte jag. Jag ska ha en Napa när på studentresan och alltså den kostar ju bara 100 kronor. Den har kostat 200, men den är så fin. Den ser ut så här, bara vanlig enkelröd koralltröja, eller vad säger klänning. Tänk er med, vad heter det, ett brunt skärp i midjan. Alltså den är ju så galet fin. Och dock är den lite genomskinlig här vid brösten, men man får någon bandotopp under, det går ju jättebra. Men så ser den ut och tänk er när man blir riktigt brun och så är den så här volangig. Åh, vad fint, jag längtar riktigt till att se på andra. Och sen det andra plagget som jag får att visa är en jeansjacka och den ser ut så här. Den kommer från Lindex, märket Denim och den påminner ändå lite om Kinsjackan som jag har. Dock är det en skinnjacka menar jag, skinnjackan från Kinsan.
Eller så är skinnjacka, jag vet inte. Men den påminner lite om den skinnjackan från Kinsa som jag har. För att den vikts upp sådär. Men det är ju liksom, de påminner lite om varandra, det är typ samma stuk. Men den ser ut så här i alla fall. Och yes. Den kostade 400, så var det typ nedsatt 50%. Så den kostade bara 200, så det var ju rätt värt. Sen det sista plagget jag har köpt är denna klänning från Bära Vila. Och den här har jag varit ute efter så länge. Min kompis Olivia har en sån här fast långärmad. Och den är så jävla snygg. Alltså den är så galt snygg. Och jag har varit ute efter en sån här klänning så länge. Men jag har inte hittat någon som passar mig. Men nu finns den här. Fast den var kortärmad. Alltså den går 3/4. Och den här var också så himla fin. Så jag är så glad att jag har hittat den äntligen. Jag känner att jag får inte plats i bilden. Nej, men och den är så skön. Och den är så fin. Jag verkligen älskar den. Och den kostar 349. Så den ska jag även ha på julafton, tror jag. Eller imorgon. Sen så de två sista grejerna som jag tänkte visa. Och det är några så här väldigt ovanliga grejer. Men ändå lite roliga saker. Och det är ett chai-pulver från Espresso House. Och det här är så galet gott. Det är så jävla gott där. Det är, har ni testat chai latte alltså på Espresso House? Det smakar. Alltså det är samma pulver som de gör på. Åh, det här ska jag dricka ikväll. Mm. Och den är så jävla god. Och den kostar 89 kronor. Det kan man tycka är väldigt dyrt för ett för te. Men ni får tänka på att en stor Espresso House kostar 40 kronor. Så det blir ju billigare i längden. För den här räcker typ till 20 koppar, 10 koppar, 15 koppar. Så att den räcker ju längre liksom. Så ja. Sen den sista grejen som jag har köpt är detta proteinpulver från XXL. Och det är, jag vet inte vad det står. Whey protein blend. Jag vill inte säga det där egentligen, för jag kan inte uttala. Men ja, det är ett proteinpulver som smakar jordgubb. Och det här kostade bara 100 kronor när de öppnade XXL i Karlstad. Och alltså, jag märker så stor skillnad nu när jag börjar trycka proteinpulver. Alltså, det ger verkligen stor skillnad. Man, alltså, det bygger fan mer muskler på direkten. Det gör det verkligen. Så tränar ni mycket, köp proteinpulver. Min pappa har alltid käkat proteinpulver. Och jag har alltid tyckt att det ser så jävla äckligt ut. Men det är fan gött, det är det verkligen. Så det är ett tips till er att ni ska köpa det om ni tränar mycket. För det gör så att det förbränner mer och bygger mer muskler. Så ja. Det var alla mina grejer i den här haulvideon. Och förlåt att jag pratar fort, men jag känner mig jättestressad nu. Och ska hinna redigera den här och hinna lägga upp den innan det blir julafton. Det är julafton imorgon, fattar. Alltså jag är så taggad, fast ändå så är det jävla deprimerande väder ute. Jag typ stör ju, det är så tråkigt väder. Men vad gör man inte då? Det är så det är. Man kan inte få allt här i världen. Deppigt, men så är det. Ja, men ni får ha det så bra och så hörs vi. Och som sagt, nu säger jag det. Det kommer en halvideo från mellan oss tre om jag köper någonting. Men vad fan, det är Emilia vi snackar om här. Klart jag köper någonting. Och sen så kommer mina julklappar. Så håll utkik efter dem, så kommer de under lovet. Så var det jättebra. Hej då!